bussen här. Ja, nu åker vi samma buss hela vägen här. Mm. Eller? Ja, hela vägen. Samma buss. Ja, det kan ni få göra. Jag vill inte. Jag blir på här. Så. Ja. Ja, du måste titta på det. Titta på det. Så ja. Jag kommer i cykeln. Inte jag tror jag det. Ja. Pappa har glömt en lunge. Det blir bara nästan för kusen. Ja, men ja. Ja, det må vi. Ja, men det ska ta det. Sätt du det? Vi har ju fast det med Vad hittade den då? Ja, det var ju bra. Ja, ja det var bra om du hittade den. Vad kunde vi använda till? Är det där alldeles? Vad säger du? Vad är det där? Jag vet inte riktigt. Kan de gå där? Det är någon som har flyttat in i den här verkligen som allt. Vallavägen. Nej, inte alla hus var inte. Jag har flytt på en kanal. Har hon? Ja, hon. Jag har flytt på en kanal. Och jag har flytt på en kanal. Och jag har flytt på en kanal. Och jag har flytt på en Det är precis bussen, annars hade det kunnat komma en halvtimme tidigare. Okej. Såg jag, det var en halv fyra. Ja.
Varje dag? Ja. Ah, ja. Ja. Det är ju snällt, eller hur? Ja, men jag tar det här med. Det är skönt att vara nere. Det är en vuxen. Va? Saga vuxen. Jaha. Det var 15 dagar. Det var bra för dig. Jag har ja. Passa kanske i bort år, vad tror du? Ja, men det är hur gammal är hon nu då? Det är 8 år. Jag vet inte om jag ska gå. Jag vet inte om jag ska gå. Jag ska jag försöka fixa det? Ja, det är jättebra. Jag kan ju köpa en sköp och se en lego-bil. Ja, det är kul. Så det finns en guld lego-bil. Ja. Ja, vi bygger med den här väggen. Den här lego-väggen. Ja, vi bygger med den här väggen. Det är nästan två pinnar. Du visar. Så det är två stora pedaler. Som är långa. Som typ som är besök. Som man kommer in. Då är det sådana. Så det var pinnarna. Det är sådana. Då kan man bygga. Då kan man bygga på det. Ja, det är
Och vet du, Leo, finns det Leo på pool? Bajs. Ja. Och där ser det bajs. Det var i klassrummet och såg ekorren i trädet. Ja. Fina djur. Idag liksom de som inte plockar i svamp idag. Nej, de som inte har varit och plockat svamp. De som plockar svamp idag. Båda två? Ja. De som gjorde det gärna. De fick det gärna. Gör det? Ja, jag vet. Kanske. Har inte gjort det här? Ja. Det finns precis plats där för att du ska stå där. Vänta, den är klar! Jag smiter av här då. Sånt här. Ja, vad skönt. Det är häftigt, nej. Ja, det är fajsigt.